Vad är det största hindret, den största fallgropen när du möter andra människor? När du träffar en ny kund? När du blir uppringd av någon eller ringer själv för att boka ett möte? När du får en e-post, korthugget eller komplicerat, eller du fattar inte riktigt vad de menar? När du möter någon på stan? Vad är det du går igång på? Ja, en av de absolut största fallgroparna enligt min erfarenhet, det är vad då? Ja, våra förutfattade meningar. Vår mening om den andra personen, vår mening om den andres kanske till och med utseende eller sätt att uttrycka sig. Den är fattad förut. En förutfattad mening. Eller kanske till och med en fördom. Att människor med viss dialekt kommer från Göteborg, det är en god gubbe. Eller man har glasögon, då blir man intellektuell. Eller man kommer från med ett annat ursprung. Helt plötsligt så sätter vi vissa epitet på de här personerna. Det är en väldigt populär bok nu som heter Omgiven av idioter. Ja, risken finns ju där också att vi sätter andra epitet i form av färger på människor. Det är pedagogiskt, det är bra, det är ett redskap, DISK, som jag också jobbar med. Men rent generellt, vi har våra förutfattade meningar. Så vilka förutfattade meningar hade du när du tryckte på play? Ja, ytterligare en pepp, inspiration, coachfilm. Eller ja, äntligen ett bra tips. Beror på vad då? Ja, vilket förtroende vi har lyckats skapa tidigare. Vilka tankar du har när du går in i mötet. Om vad det här mötet kan ge dig. Men vad är det då som hindrar? Ja, det är de förutfattade meningarna, fördomarna, de valda sanningarna på att det här kommer inte ge mig någonting. Det här är slöseri. Kanske då utifrån givetvis tidigare erfarenheter utav den typen av människa, den här typen av möte eller vad det nu månde vara. Sen givetvis också ditt eget beteende, dina egna värderingar, din egen kunskap påverkar vi det här också. Så, för att inte trilla i fallgropen. Var öppenhjärtlig, open-minded var det jag tänkte säga, när du möter andra människor, när du tar det här samtalet. För vad är det värsta som kan hända? Så akta dig för de förutfattade meningarna, för om du vill ha en bra dialog så är det största hindret våra förutfattade meningar. Om du vill ha en bra relation, ja, det största hindret överhuvudtaget där också är de förutfattade meningarna. Som chef, ledare, samma sak. Du har en förutfattad tankegång om vad som har hänt eller inte hänt. Eller vad den här personen ska prestera. I ett anställningsförfarande, i ett nytt kundmöte, vad det än månde vara. Så, se upp för fallgropen nummer 1. Förutfattade meningar.